Hei og velkommen til podcasten Skisporet, eller Skispåret, ja. Som dagens gjest sikkert ville kalt det. I denne episoden skal du bli bedre kjent med en av de største talentene i Sverige. Ja, kanskje det. Naboene våre, de får opp mange gode kvinnelige skiløpere nå om dagen. En av de seneste rekken, Johanna Hagström. Velkommen til podcasten. Ja, takk så mye. Hvordan blir du å prate norsk? Du var litt bekymret for det. Ja, jeg var. Du skal slippe å prate norsk da. Ja, jeg skal ikke prate norsk, men jeg forstår norsk. Det tar jo et tag liksom, innan man vender seg inn med hur det låter. Så at, i början vet jeg, liksom, hver gang man åker til Norge, da sier man alltid, hva? Hva? Hva sa du? Sånn, da sier det en gang til. Og så vet vi at du er mye i Norge, fordi du har hytte på Korsjøen. Ja, exakt. Korsjøen, ja. Vi köpte ju precis innan covid slog in, så att mamma och pappa hann ju upp en gång innan gränsen stängdes. Ja, så bra. Skispor.no, brukar du det när du är i Norge för att checka var det är skilöper? Jajamän. Du gör det, ja. Ja, det har man lärt sig ju. Jag har varit i men här är Sjusjön. Man har ju sett lite. Och sen var vi också i Renofjället någon gång, någon jul. Så att, då användes det flitigt kan man säga. Ja. Men Johanna Hagström, sikkert inte så många, i hvert fall i Norge, som vet vem du är. Kan ikke du presentera dig själv? Ja, jo, men det kan jag göra. Ja. Johanna heter jag. Jag är född 1998. Kommer från Sverige. Falköping, ligger nära Ulricehamn. Där har gått lite världscup. Och så har jag flyttat upp till Falun nu och bott där i 3 år och tränat med DSA. Ja. Vad det som fick dig att flytta till Falun? Men det var det här DSA då, heter det. Dalarna Sports Academy, som en träningsgrupp då. Och så, ja, men det var det som fick mig flytta upp. Och lite närmare till vintern kanske. Som skilöper så är du ganska god i sprint, vad vi kunde se. Ja, ja, men sprint är min grej liksom. Jag kan göra bra distanslopp, men jag hellre sprint än distans. Vad är det som fick dig att finna ut att sprint, det skulle vara min grej? Oj, nej, men det tycker jag. Men jag var väldigt bra på sprint. Ja. Och sen tror jag liksom är lite mer av den explosiva typen än den långsega som man kanske är lite på distans, så att då blir det sprint. Prövade att göra lite research på dig i norska aviser, norska tidningar. Sökte på namnet ditt, fant en artikel från VM i Oberstdorf. Där gick du ganska bra på sprinten, men du blev omtalt som Linn Svan sin romvänninne. Ja. Så jag vet inte, vad ska man säga om det? Kanske det jag ska presentera mig till, jag ska säga, ja, men jag Lins rumskamrat då. Nej, och så fant jag en artikel från toppidrettsveckan. Ja. Där det var en norsk löpare. Nu husker jag inte vem det var, men det stod att hon slog självaste Johanna Hagström från Sverige. Jo. Va? Det är ju lite stort. Här ja. Alltså wow. Här går det framöver. Ja, ja. Från att inte veta vem man är till att vara liksom självaste Johanna Hagström. Ja. Men, det är ju inte så lite mäktigt. Jag regnar med att du säkert husker det efter VM-sprinten. Du blev nummer 4. Mm. Men fick säkert massa spörsmål om Linn efterpå. Husker du det? Jo, det fick jag. Jag fick väldigt mycket frågor om Linn och det får jag fortfarande också. Men oavsett, hvis vi går tillbaka till det sportsliga, dig som skilöper. Hur var det att få vara med i VM? Ja, det var otroligt häftigt. Jag skulle ju säga att resan till VM var ju otroligt tuff. Det var ju där med coronaåret och hösten. Ja, men för 1 år sedan så här år så var det ju rätt segt och jag var rätt less. Jag hade dåliga skidor på sprinten i Bruksvallarna. Blev reserv till Roka för att de drog ner på vår trupp. De ställde in tävlingarna i Davos och Dresden. Jag kom inte med till Toreski. Jag fick bara åka tävlingar hemma. Visste inte riktigt vad som skulle bli av. Så fick jag chansen i Falun. Slog till med en fjärde plats. Kom med i laget. Vilket var otroligt häftigt. Och jag är väldigt nöjd med just att jag presterade när jag väl behövde göra det. Det är väl kanske någonting jag är mest stolt över från förra säsongen. Mm. Och sen även då att om man kunde leverera på VM var ju otroligt häftigt att ta den där sista platsen och visa att nej, men vadå, det var självklart att jag skulle ha den. Ja, och bara leverera finalplats. Ja, sen är det klart man vill alltid ha medalj, liksom. Fjärde plats är alltid lite surt. Men det var din VM-debut, så ja, men exakt. Då må man se att fjärde plats är bra. Må man, ja, jo, men så är det verkligen. Så jag kommer ihåg typ efter sprinten att jag gick runt och
ja, men var så himla nöjd med mig själv och sen var jag så himla besviken för att jag blev fyra och sen där en medalj och sen var jag så här, nej men gud, det här är så häftigt, jag är jättenöjd. Och sen var jag så här, nej, jag ville lite mer och ah. Ja. Det var känslorna var liksom överallt. Ja. Så du følte liksom att du kunde strukket upp på en pallplats. Ja, ja, men lite så, jag hade ju liksom det den känslan lite när jag väl var uppe på toppen, men jag var otroligt stum, ska jag säga. Sista facket, så att jag hade liksom inte så mycket mer att ge, och det är kanske också skönt att ha den känslan att när det väl kommer i mål att nej, men det var mitt allt idag. Ja, får bara sikta vidare på ny medalj. Och så lär man alltid lite när man är med på sådana stora cirkus. Vem är ditt största förebild genom tiderna som skilöper? Alltså den är svår, för jag tycker jag har från olika perioder har jag liksom olika förebilder. Men kanske ett ögonblick som jag så här, men man fick upp ögonen för var ju när Charlotte Kalla vann Tour de Ski. Alltså ja. Det var ju så här, det är liksom mitt första minne som jag har när jag kollar på skidor. Och det tror jag så här, det där är ju liksom hur stort som helst i Sverige när hon tog den där segern. Det är ju tror det är inte bara jag som ser upp till det där. Så att hon har ju varit en stor förebild. Och ja, hur är det på något då att kunna resa lite runt med henne? Ja, och sånt ting då. Jag började var man ju lite nervös. Det ska ja, jag säga. Jag var lite starstruck, men men det då var ju liksom Charlotte Kalla. Nu är ju bara Charlotte. Ja. Så att det är lite kul ändå. Men nej, det är ju faktiskt väldigt häftigt att hon fortfarande är kvar med oss och lär upp oss yngre. Ja. Vad är du lärare av henne? Ja, svårt, men hon har ju mycket rutin liksom och kan saker omkring runt omkring, så att då är det bara att ta efter henne så vet man att det kommer gå bra. Du kommer från en idrottsfamilj, du har en syster som är ganska god i orientering, må jag kunna säga. Ja, världsmästare faktiskt. Ja, inte sant? Ja. Så det, du blir kanske inte något bättre än det. Du har också drivit lite med orientering, var det inte det? Ja, jo, det har jag gjort, det stämmer. Ja. Hvordan var du i den idretten? Jag var ganska bra. Ja. Jag skulle säga inte så här, jag hade liksom lopp där jag var katastrof när man bombade hur mycket som helst. Men om jag väl gjorde ett bra lopp, då tror jag var med väldigt bra. Jag har ju i alla fall ett junior SM-guld i stafett. Och när jag var 20 år, då kom jag faktiskt fyra på junior SM individuellt. Ja. Det så är det är inte ganska bra. Ja. Så det är inte så många år sedan då? Nej, tre år sedan kanske. Fyra, nej tre. Ja. Ja. Och då, ja. När har du fant ut att det var långrenslöper du skulle bli? Det var väl kanske lite där typ när jag skulle välja gymnasium, tror jag. För då var jag verkligen så här, men ska jag välja orienteringsgymnasium eller ska jag välja skidgymnasium? Och så sökte jag orienteringsgymnasium, det gymnasiet som min syrra gick på. Kom in, men jag tackade nej för jag insåg att om jag vill ha på med båda sporterna, då lär jag gå skidgymnasium. Ja. Så sökte jag i Mora, kom in men tackade nej, och så sökte jag i Ulricehamn och så tackade jag där. Så då blev det skidgymnasium och då blev det liksom mer fokus på skidor, och jag kanske alltid har varit lite bättre på skidor än jag varit på orientering. Ja. Jag hade ju bra lopp på orientering, men hade varit gøy med en sån du kunde ju knivet mot systern din i VM och såna ting då. Det hade varit intressant. Ja, precis. Kanske var det jag kände, att när jag kommer inte bli så bra som henne i orientering, så då får jag väl satsa på en annan sport då. Du, vi har en del lyttare i denna podcast som är väldigt glad i träning. Ja. Vad är ditt favoritpass? Favoritpass. Ökt, som vi säger i Norge. Alltså jag skulle inte säga att det är ett tufft sprintpass typ. Ja. Det kan ju vara liksom För det är lite intressant, för jag tror att den vanliga motionist tränar inte så mycket sprintpass, men är det något du kan anbefala vanliga folk att göra också? Ja, men det var lite kul. Alltså lite mer så här sprintbetonat, man kan köra lite kortare intervaller eller något sånt där, något som är lite mer mot sprinthållet. Det gillar jag. Kort tid och så lång vila. Ja, och där man får verkligen så här, ta ut sig brutalt. Ja. Hur kan man göra det på ski då? Hvis du ser på det som en träningsökt träningspass. Ja. Nej, men då kan man väl köra, om man hittar en slinga liksom, så kör man den och så. Hur lång ska den vara? Ja, man säger runt 3 minuter. Ja. Ja. Den ska ju inte vara ganska kort. Och så ska man hitta någon bra sparringkompis man kan köra med. Så man kan utmana varandra. Kanske finna någon som är lite dåligare än sig själv, så att ja, man kan precis. Vinna. Precis, ja. Annars gillar jag också sådana här 40-20 intervaller eller
15-15 eller 30-30. Det kan man ju köra på lite vad som, om det är löpning eller skidor eller något sånt där. Det tycker jag också är väldigt roligt. Ja, exakt. Du går kanske inte så långa distanser själv, men Swix är inne som partner på Vasaloppet, så det är ju väldigt gøy att vara med där. Jag vurderar lite själv och slänga mig med, men jag är lite osäker. Aldrig gått det för. Vasaloppet? Ja. Nej, jag har aldrig gått det. Jag har åkt ungdomsvasan en gång. Det finns faktiskt en video på det. När jag är liten och det finns på YouTube har Så den har jag åkt om. Så sök upp Johanna Hagström ungdomsvasan. Då kommer du garanterat få upp den videon. Ja. Jag är kanske, vad är jag, 11 år eller någonting. Och så blir intervjuat. Ja, intervjuad och filmade det loppet och allting. Och det roligaste är väl att jag säger så här. De frågar om vad jag har för plan. Och då säger jag att jag ska lägga mig som tvåa. Och sen ser man så här hur jag har svårt att hänga med. Liksom. De filmar efter ett tag in i loppet när jag ligger kanske, ja, jag vet inte, 10 någonstans och är helt slut. Typ. Men ja, då hade jag stora ambitioner, men det lyckades inte riktigt där då. Nej, det gjorde inte det. Så, men var du en... Var du en barnstjärna, alltså god i idrott som barn? Ja, men det tror jag alltid jag har varit, liksom, bra på idrott. Jag har ju 2 äldre syskon då, och har alltid varit liksom, väldigt aktiv och alltid hängt med dem när de har varit på friidrott och skidor och orientering och allt möjligt. Och jag skulle säga, ja, men hemma i Västergötland, då var jag ju liksom väldigt bra på skidor. Då vann jag de flesta tävlingarna där. Men sen var det ju svårt att veta... Men hur jag var i Sverige, och det kanske var en ungdomsvasan, där var väl min första tävling som jag tävlade mot alla andra i Sverige. Då tänkte jag, men det kommer jag väl ta hem lätt. Liksom. Det vill bara lägga sig som 2 och sporta om sen. Men... Ja. Det är gud du nevner ungdomsvasan, för Swix, som jag var inne på, vi är partner med Vasaloppet. Så på ungdomsvasan så ska vi liksom ställa i stand hela banan. Det ska vara Swix överallt, och vi ska stå och steka vafflor i målområdet och det var kul. Ja, så det är ett arrangemang vi gläder oss skickligt till, så vi måste ju uppfordra barn och unga att melda sig på ungdomsvasan. Ja, det måste man göra. Det är ju faktiskt riktigt kul att åka där. Alltså det är ju någonting jag kommer ihåg väldigt länge och var väldigt nervös inför också, för att det var ju första gången man mötte sig med alla i Sverige. Ja. Alla ungdomar. Så att nej, det tycker jag. Vad kul. Har du någon tips till liksom nå vet jag inte om du det gick ju kanske inte så bra med dig då eller nej. Men något tips man, till. Man ska inte lägga sig som 2 i alla fall. Nej, men oj, tips. Alltså det var ju länge sedan jag åkte det. Men nej, det är väl bara åka och kul, tänker jag. Ja. Det är mitt bästa tips. Viktigt att bli i intervjuet efterpå. Ja. Smile och vara förnöjd. Precis, exakt. Så ska man ha. Bra uppvärmning också behöver man göra. Det kommer ni se i klippet sen. Ska vi köra passgång. Ska rätt hem och se på detta klippet. Vi ska faktiskt lägga på ett lite ljudspår i podcasten så att de som hör på nu ska få en liten teaser och så uppfordrar vi alla till att gå in och se Johan Hagström gå ungdomsvasan som 11-åring. Ja, nu har vi anlänt här till ungdomsvasan och träffat en tjej. Vad heter du? Johanna. Och var kommer du ifrån? Falköpings AIK. Och hur känns det att vara här på plats i Mora på ungdomsvasan? Det känns bra fast lite pirrigt. Har du tränat på bra i Falköping då? Ja, så länge det finns snö. Hur mycket har du tränat ungefär? Ja, varje onsdag. Varje onsdag? Okay. Aldrig ellers. Ja, ja, så det är det man behöver. Om man blir bra på skidor då behöver man bara träna varje onsdag. Är det så fortsatt? Du tränar kun på onsdager. Ja, exakt. Aldrig vila på en onsdag. Nej, inte sant. Jag såg du tränat upp på skistadion här i dag, körde lite tempodrag och sånt ting, så det ser ut som du nu tränar på så torsdagar. Ja. Ja, det gör jag faktiskt. Ja. Det är okej, okay, jag släpper bomben. Jag tränar alla andra dagar också, men ja, väldigt bra. Jag utfordrade dig lite grann. Før vi gikk på her og forberedde noe som ingen vet om Johanna Hagström fra før. Har du kommet på noe? Ja, altså jeg har lurat lite på den der og skickat lite til mamma og frågade, men du tok oppgaven seriøst? Ja, jeg gjorde det, men altså jeg kom inte på noe så jätteklockrent, men det många kanske inte vet om mig var ju faktiskt att jag var väldigt arg som liten. Jag hade, pappa sa att jag hade otroligt temperament när jag var liten. Ja. Jag kunde vara
inne på mitt rum och så kunde jag skrika så här: mamma kom! Och sen så kom hon in och då kunde jag skrika ut, ut! Och så gick hon ut och sen kunde jag skrika in! Nej. Kom! Och då... Vad fick du ut av det? Jag vet inte, men det, jag kanske har, jag har en liten teori att jag har liksom skrikit ut min ilska i livet redan, så att det där är liksom förvirra. Ja. Nej, jag vet faktiskt inte. Alltså jag kommer själv ihåg att jag bara var otroligt arg. Och jag liksom har ingen aning om varför. Yes. Och sen tror jag tror liksom det var inom familjen jag var väldigt arg. Ja. Men nej, då har jag väl skrikit ut min ilska i mitt liv då. Ja. Så att... Är du fortsatt arg? Jo, men jag kan vara arg faktiskt. Ja. Men jag tror ju liksom, jag har den, till den gränsen krävs det nog ganska mycket. Men jag tror också att om jag väl blir arg, då blir jag nog så ganska arg, tror jag. Men det krävs ju mycket. Det kräver mycket att vara arg, ja, men det, ja, det är nog du kan bruka i skilöpa då, hvis du må, ja, fyra dig upp för en OL-final eller vad det måtte vara. Ja, men precis. Ja. Nej, men ja, faktiskt. Har du någon gång varit arg mot någon lagvänner eller lagkompisar? Nej, alltså det tror jag inte. Inte liksom för att man har kört ihop eller någonting sånt, utan då är jag bara mer lite irriterad eller någonting. Nej, jag aldrig liksom jag har rytit på någon så. Det är inte riktigt min stil. Men, så. Stackars mamma då. Ja, ja. Hon har fått ta all skit. Nej, bara traumatiserat och ja. Ja. Rop ut, inn, ut. Nei, ja, ja. Det høres ikke, ja, bra ut. Høres ikke bra ut. Men jeg synes det var en, jeg synes det var, fikk til den oppgaven med bravur. Det var veldig godt jobbet med å finne noe ingen visste om deg. Ja, var det det? Ja, ja, ekstremt godt. Jeg hadde ikke ventet et så godt svar. Så men, fantastisk. Ja, ja, men det var jo bra. Gud, var bra. Ja. Brorsan var ju, ville ju säga att jag kanske var lite musikalisk också. Okay. Eller lite så här, jag gillade att och spela gitarr och sjunga lite ibland. Men det var liksom så här, jag tyckte det att jag var arg var lite roligare. Ja, det är fick det två grejer här då. Fick två grejer. Musikalsk, är du där fortsatt? Ja, men lite ändå. Alltså inte jättebra, men jag gillar att spela lite gitarr faktiskt. Det är kul. Gitarr? Ja. Ja. Vilka låter är det du spelar då? Är det Metallica eller är det... Nej, det är såna här lugna ballader eller någonting. Jag vet inte. Jag kan några liksom få låtar och jag börjar liksom, jag har ju lärt mig själv typ, jag har gått ett år på att spela gitarr, men det var ganska tråkigt. Ja. Så att jag började lära mig själv lite. Och det är inte så att jag spelar jätteofta, men när jag väl är hemma då brukar jag spela lite. Så att jag lär mig sakta men säkert. Men ja, det är ingen snabb progression här, så att. Du vet, det är lite skummelt att säga si de tingene här, för nästa gång du ska på presseträff nå så står Aftonbladet eller Expressen med en gitarr och ber dig spela en sång, för de har hört rykter om det här och de trenger noe underhållning och lage på deras skiløpere. Ja, just det. Ja. Så jeg er lite nervös. Vær forberedt på det. Ja. Jeg må si at du, Johanna, du går med Swix staver, Swix Triac 4.0 Aero, og så når du ikke er med landslaget, så bruker du også litt Swix klær. Ja, exakt. Sitter i en fin Swix genser her nå. Har du noen favoritter? Någon favorit? Alltså jag kan ju inte riktigt säga modellerna på kläderna. Men jag har ju en jacka som jag har hemma som är tunn. Ja. Jag vet inte vad den heter. Men det är en favorit. Ja. Och sen gillar jag även den... Som du tränar i? Går på ski? Ja, som jag tränar, ja. Ja, exakt. Och sen har jag även den här t-shirten, en träningst-t-shirt. Ja. Som är som mjuk typ under. Ja, riktigt. Ja. En sån next to skin heter det, den genseren där. Ja, det kan jag. Ja, den är en favorit. Den känns ju otroligt lätt. Ja, väldigt bra. Johanna, det var väldigt gøy att bli känt med, väldigt hyggligt. Ja. Podcastformatet, det klär dig bra. Ja, vad bra. Gud, vad bra. Ja. Har du varit i någon podcast tidigare? Inte under de senaste åren, men jag var typ för några år sedan tror jag var med i någon podcast. Ja. Husky podcast har jag varit med. Ja, riktigt. Ja. Om hundar? Ja. Ja. Eller ja, jo, men det är eller lite mer äventyrs podcast tror jag. Okej. Okay. Ja. Ja. Det var faktiskt precis efter jag kom hem från Lillehammer här så att. Åh, riktigt. Hvis du skulle ha din egen podcast. Ja. Vem hade varit din drömgäst? Min drömgäst. Oj. Nej, men drömgäst eller få någon som jag ska ha med, ha liksom ha det med. Nej, en person du kunde sitta och prata med eller intervjuat. Ja.
intervjua. Ja. Oj, det måste ju vara en ganska lättsam ju. Men jag tror jag är bättre på att svara på frågor än att, okay, än att ställa frågor. Ja. Men nej, men det måste väl vara någon nej, men gud, vem ska jag ta då? Nej, jag vet inte. Nej. Kungen kanske. Det hade varit stort. Har du mött han? Nej, aldrig. Men efter vart så kommer det till att ske, vet du, för du kommer till att vinna. Ja. Nå så store skiren at du da må hilse på kungen. Ja, jeg håper vel det. Hvordan tror du det blir? Da kan du være starstruck da. Ja, da kan jeg være starstruck. Snakket bare at du var starstruck med lagvenninene dine, men kungen, da kan du være starstruck. Da det ok å være starstruck. Nei, men Johanna, tusen takk for praten. Det var veldig, veldig, veldig gøy. Er det noe du brenner inne med nå på slutten av denne podcasten? Oj, nej, men det tror jag väl inte. Det känns som att jag sagt allt. Eller? Så gott att höra. Eller det kanske finns ännu mer att säga. Ja, det har, finns det säkert. Nästa år så måste vi ha en ny podcast. Då blir det både gitarrspilling och ja, din arge sida ska vi inte se, men vi ska höra dig spela gitarr och ja, synge i nästa. Ja. Nästa säsong. Se, ja. Nej, men tusen tack för att du stilte upp i podcasten. Vi gläder oss till att följa dig ut över säsongen. Vi är så stolta över samarbetet. Till dig som lyttet på denna podcasten, så må du ha tack för det. Och så må du veta att Johanna Hagström, det är en skillnad på du kommer att höra massor om i åren som kommer. Jajamän.